Speiler dere i sola? Det er jo en grunn til det, gutta, for nå har vi gode nyheter. Ja, de säger det. Vi får hoppas att det är goda nyheter, men för oss känns det jättebra. Joakim, signerat en ny kontrakt med Sarpsborg ut 2026. Fortell lite om varför. Nej, största och absolut viktigaste anledningen är att vi känner att vi är en proffsig klubb där det finns möjlighet för både oss själva att utvecklas som tränare, men framförallt att utveckla ett lag, en klubb, gå åt rätt riktning. Så att, ja. Just proffsigheten är att det finns möjligheter för att bli ännu bättre. Det är i alla fall för min del det allra viktigaste. Sen vet ni alla, för det har vi sagt tusen gånger, att vi trivs hur bra som helst. Det är en fin klubb, man känner sig välkommen. Men det syvende och sist så är det ändå viktigast att vi känner att det finns sportslig utveckling. Både för oss själva och för klubben. Det har ju varit lite rykter verserat både här och där i media. Stefan, var det någon gång något tvivel om att det skulle bli värre i Sarpsborg? Nej, vi har ju haft ett kontrakt som gick ut här nästa år och vi har ärligt talat inte ens hört någonting från någon annan. Jag har upprepat det vid flera tillfällen. Så vi har fullt fokus här. Vi har både haft fullt fokus här och har fullt fokus här. Och nej, vi försöker, alltså man måste gräva där man står, har jag en gammal bekant som alltid brukar säga. Sånt där ordstävel brukar ta upp ibland och vi är här. Vi är inne i vår när vi är här, vi är varje dag med de fantastiska spelarna vi har. Och vi gör ett bra jobb här varje dag, så vårt fokus ligger här. Man snackar om möjligheter för att få ting till i en klubb. Vad är det naturliga målet för Sarpsborg nu? Ja, över en många år blir det nå? Ut 26 i alla fall, fram till 2026? Nej, men framförallt tror jag att det är att ta en dag i taget. Vi lägger upp, vi har en plan för hur vi vill utveckla laget, men att vi gör det jobbet varje dag. Och det är klart att det är bra att det finns en långsiktighet i det här. Men det är mer på strategisk nivå skulle jag säga. Vårt jobb är att förbereda laget egentligen för nästa match. Så att vi är här nu och det är bara positivt att vi har ett långt kontrakt såklart. Kontinuitet har ju visat sig vara en framgångsfaktor. Så att vi får hoppas att det är här också. Men att vi fortsätter jobba på samma sätt skulle jag säga. En dag i taget, en match i taget, vecka ut och vecka in, så kommer det bli bra det här. Jag vet du, Joakim, du har sagt att du känner att det är något på gång i Sarpsborg. Ja, men jag känner att vi tar små steg hela tiden, både som klubb, som lag, och det är inte svårare så att tar man små steg framåt hela vägen så till slut är man när man vill vara. Vi kan inte lova att vi kommer vara exakt där vi vill vara när säsongen slutar i år. Jag tror att vi kommer vara på en god väg, men jag ska inte säga för mycket vi som förra sommaren. Men i och med att vi känner att vi fortsatt blir lite bättre, och då är det inte bara laget på plan utan hela organisationen, så fortsätter man med det, då är man till slut inte vid vägs ände, för det finns alltid ett steg uppåt, men man kommer hamna där man vill vara i alla fall.